2016 röstade Centerpartiet emot ålderstester och krav på ID-kontroller vid gränsen. Trots att det är just gränskontrollerna som låter oss upptäcka krigsförbrytare och IS-terrorister. Samtidigt är deras motto frihet och ansvar. Vart fan ligger ansvaret i att öppna upp gränserna och sen inte ens kolla ID och brottsregister på de som kommer in? Hur många terrorattentat vill ni se i Sverige egentligen? Men ni älskar frihet. Ja, det gör ni. Ni kallar er liberala. Fast att sälja sex är inte okej, för människor ska inte få bestämma över sina egna kroppar. Och att röka gräs är inte okej heller, för det är liberalt att inskränka människors frihet. Och yttrandefriheten är absolut inte okej, för tänk om folk blir rasister. Det är så liberalt att förbjuda åsikter. Därför är det heller inte acceptabelt att SD kommer före Centerpartiet i YouTube-algoritmer, eftersom SD organiskt sett är mer populära bland användare. Men glöm det! För det här är problematiskt. Som kapitalist så tror Annie på att hemsidor måste bejaka värdegrunden, inte den fria marknaden. Gud vad höger hon är. Så det här med frihet gäller alltså bara islamister som vill ha 5 fruar. En homofobisk imam som inte vill skaka hand med kvinnor och tycker att muslimer som lämnar islam får nöja sig med att avrättas har uttryckt sitt stöd för Centerpartiet. Det här är alltså samma religiösa ledare som gjort sig känd genom att delta i svensk samhällsdebatt. Han tycker att svensk lag inskränker på muslimers frihet och att lagen måste anpassa sig efter islam. Och han beskriver just Centerpartiet som ett troligt alternativ för muslimer. Och jag förstår varför. Centerpartiet hade inte bara en, men 2 islamister som friade mannen i ett hustrumisshandelsfall. Bland annat för att kvinnan gick till polisen. Det borde hon inte ha gjort. Istället så borde hon ha rätt ut det inom familjen. För det är så man gör inom sharia. Så tack vare Centerpartiet har Sverige fått sin allra första sharia-domstol. I sann mångkulturell tradition. Och sen får vi inte glömma alla kristna flyktingar som inte fick asyl när Centerpartiets politiker jobbade på Migrationsverket. För som islamist så gillar hon inte kristna. Allt detta har varit känt ända sedan 2011. Både hon och hennes man har förekommit i media flera gånger på grund av sina radikala åsikter. Ändå låtsas Annie Lööf att hon inte visste det här. Och att Centerpartiet inte alls är för sharia-lagar. Aha, okej. På samma sätt som ni inte är för månggifte och 30 miljoner invandrare i Sverige. Ja, absolut. Så länge människor kan komma hit, försörja sig själv, arbeta och driva företag, integreras, så ser jag inga problem med detta. Men vad händer med det svenska? Den svenska kulturen, det svenska språket? Det är oerhört viktigt. Vi pratar svenska. Människor som kommer hit pratar svenska. Men om det kommer, om den svenska urbefolkningen så att säga bara är 9 miljoner? Jag vänder mig väldigt skarpt mot den beskrivningen. De 9 miljonerna som är här, det är både oss, vi som är infödda svenskar, det är min mormor som är född i Kanada, det är mina klasskompisar som är uppvuxna i Bosnien, i Tyskland, i Kina och i Afrika. Det är väldigt många människor som är svenska medborgare som bor här och som jag är väldigt stolt över att också få kalla svenskar. Så att 40 miljoner invånare i Sverige, det kan du tänka dig? Jag tycker det är viktigt att diskutera värdegrunden här, och då handlar det om en öppenhetlig linje och en frihetlig linje. Att människor som vill komma till Sverige för att arbeta och bo här, betala skatt, tjäna pengar och också vara med och bidra till vårt gemensamma välfärdssystem. De är väldigt välkomna. Okej, så etniska svenskar finns inte. För alla är blandade på något sätt ändå. Och svensk kultur finns inte heller. Det enda som är svenskt är språket. Och det kan alla invandrare lära sig. Så resten spelar ingen roll. Är det en rättvis sammanfattning av din psykos där? Det här är problemet med den så kallade högern i Sverige. De är ytliga materialister. De tror att allting bara handlar om jobb och pengar. De förstår inte värdet i kulturen. Det som gör Sverige till Sverige är inte jobben. Centerpartiet brukar profilera sig som ett parti som brinner för miljön. Jag klarar inte av det här längre. Det är för jävla varmt. Jag klarar inte av att vara något som jag inte är. Det här är inte den jag är på riktigt. Ärligt talat, jag orkar inte torka pannan mellan varje tagning. Det här är för mycket. Jag förstår att det här inte är särskilt trevligt att kolla på, men det är inte direkt som att jag har tillräckligt många patrons för att kunna köpa en luftkonditionering. Så ifall du inte vill att den här kanalen ska byta namn till Svettig Blatte talar, överväg att vara lite solidarisk och bara slänga över en liten summa och vara lite bussig. Hur låter det? Låter det bra?
Låter det bra? Oh my god! Ni får ursäkta, men jag klarar inte av det här längre. Mina kalsonger är blötare än en feminist som tittar på flyktingströmmar. Mina trosor är blötare än en feminist som nyss haft en debatt med Paolo Roberto. Det är våtare där nere än när en batikhäxa fått adoptera ett flyktingbarn. Det här tips förresten. Lime, inte citron. Använd lime istället. Passar mycket bättre. Och tro mig, jag har erfarenhet. Jag tror vi alla kan vara överens om att det här har varit en exceptionellt varm sommar. Så jag tror inte vi dömer varandra här ifall man är lite mer casual, om man säger så. Så med det sagt, låt oss återvända till videon. Centerpartiet brukar profilera sig som ett parti som brinner för miljön. Vet du vad som är dåligt för miljön? Överbefolkning! Centerpartiet vill förkorta vårdtiderna. Ja, för vi kommer få så korta vårdtider med öppna gränser, eller hur? Det har ju funkat jättebra för Sverige hittills. Det är väl därför så många läkare och sjuksköterskor ger sitt stöd till SD. Utöver 30 miljoner invandrare så vill Annie Lööf också ha månggifte. Jag förstår att i teorin så är det klart att vuxna människor ska få ingå i vilket slags förhållande som helst, så länge det finns samtycke mellan båda parter. Problemet är bara att i praktiken så är det bara muslimska fundamentalister som vill ha månggifte, och oftast så skiter de i hur kvinnan mår av det. And do you give your opinion about the second wife, like okay or no, I don't like her? انت وافقتي هو راح يتزوج لو زوج بلا موافقه هو بده يتزوج يعني اذا وافقته زمان اخذ موافقه ولا لا طبعا كله واضح. لا خلي هي تحكي لا طبعا ما اخذ الموافقه. ليه She cannot say anything. It's his He choice. go alone. He get married alone. He don't say anything here. She cannot talk anything about it. Nu ändrar hon sig. Nu vill hon inte ha månggifte längre. Och hon ljuger om att hon aldrig velat ha det i första taget, vilket inte är lite skamlöst med tanke på att bevisen finns över hela nätet. I och för sig så spelar det väl ändå ingen roll vad Annie Lööf säger, eftersom partikamrater öppet stödjer månggifte åt islamisterna oavsett. Men vill man verkligen ha en partiledare som är bekväm med att ljuga och hyckla? Till Expressen pratar hon om hur viktigt det är med god ton, samtidigt som hennes reaktion till en harmlös fråga är kryp tillbaks under din sten. Sen antyder hon att personen är en sexist. Ska det verkligen vara så svårt för en riksdagspolitiker att argumentera sakligt? Det är inte som att det här är första gången heller. Hon sa att hon aldrig någonsin skulle samarbeta med Socialdemokraterna. I så fall äter hon hellre en sko. Sen hände decemberuppgörelsen. Så det här är en av mina kängor och den har en stålhätta. Jag vill att du äter den här med ditt rövhål. För du har ingen aning om hur trött jag är på lögnaktiga kräk i riksdagen. En annan sak hon ljög om helt skamlöst är att hon skulle ha sagt att 30 miljoner invandrare kan rädda välfärden. Betala skatt, tjäna pengar och också vara med och bidra till vårt gemensamma välfärdssystem. De är väldigt välkomna. Det har varken hon eller någon i Centerpartiet sagt. Någonsin. Trots att Centerpartiet la fram ett partiprogram om just det här för bara några år sedan. Men sen när man såg hur öppna gränser funkar i praktiken så vill man helt plötsligt skriva om historien. Nu vill Annie Lööf inbilla folk att hon alltid varit nära SD i migrationspolitiken. Vi har alltid varit för en reglerad invandring. Okej, fast i den här intervjun säger du att du och jag citerar, är helt främmande för att sätta en gräns, en volymgräns, en antalsgräns och att människors frihet är viktigare än de svenska systemen. Och här refererar hon då på den svenska modellen, det vill säga välfärdsstaten. Annie Lööf är så blåst att hon inte fattar att internet existerar. Om Miljöpartiet förkortas till MP, borde inte då Centerpartiet förkortas till CP? Skillnaden är väl dock att CP-skadade människor har varit mer kompetenta. Det påverkar ju bara muskelfunktionen, inte intellektet. På tal om intellekt, här får ni ett utpräglat filosoferande från Centerpartiet om hur det ska vara okej att få en avsugning av en hund. Det blir en bedömningsfråga i sista hand vad som är ett sexuellt nyttjande av djur. Och låt mig då ta några exempel. Är det och ska det vara lagligt att på ett kön
stryka på något som för exempelvis en hund smakar eller luktar gott. För att låta denna hund slicka av det som är påstruket på kön. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Peanut butter on my balls, let the dog lick it. Hey dog. You wanna lick my balls? Yeah, you do. Problemet med Centerpartiet är att deras policy kring att knulla djur är den absolut minst skadliga idén de har för samhället. När det rödgröna blocket riskerade hela Sveriges säkerhet med IT-skandalen på Transportstyrelsen så ville Centerpartiet inte rösta ja till en misstroendeförklaring med ursäkten att man inte vill orsaka en regeringskris. Och det låter ju fint. Men det enda det betyder i praktiken är att man låter Stefan Löfven sitta kvar vid makten. Precis som man gjorde med decemberuppgörelsen. Stefan Löfven hade kunnat avgå redan då. Han var jättenära att utlysa extraval. Men istället hjälpte alliansen honom att sitta kvar. Och nu hjälper Centerpartiet Löfven sitta kvar igen. Så den naturliga frågan här blir då: varför låtsas vi att det finns en skillnad på höger och vänster i Sverige? Ifall du röstar på högern så kan du lika gärna rösta på vänstern. För din röst kommer förvandlas till ett stöd för sossarna ändå. Inte minst märks detta i hur Centerpartiet släppte igenom de rödgrönas katastrofförslag om att låta så kallade flyktingbarn stanna i Sverige. Trots att självaste Expressen gått ut med att 0% hade giltiga ID-handlingar när de sökte asyl och 80% ljög om sin ålder. Till och med Aftonbladet har gått ut med att dessa afghaner är värst när det kommer till gruppvåldtäkter i Sverige. Men du är ju feminist, Annie. Så självklart såg Centerpartiet till att Sverige numera har värre könsobalans än både Kina och Indien. Ingen överdrift, kolla upp det. Källor finns i videobeskrivningen. Detta i sin tur leder till mer våld mot kvinnor, fler sexbrott, ökad trafficking då man har svårt att hitta partner och större kriminalitet för samhället överlag när rotlösa män börjar flockas i gäng. Men snälla, ta inte mitt ord för det. Läs gärna den här artikeln av en forskare. Så Centerpartiet importerar kvinnoförtryck och har islamister i sitt parti. Och du har magen att prata om jämställdhet. Du, Annie Lööf, har i högsta grad varit med om att skapa ett otryggare Sverige för kvinnor. Det är knappast en överraskning att Miljöpartiet vill styra landet ihop med er. På vilket sätt är det liberalt att låta vuxna män med åldersrynkor i ansiktet sno platser från riktiga flyktingbarn som nu svälter ihjäl i närområdet? Hur är det liberal ideologi? Förklara gärna det för mig, ni i Centerpartiet. Den statsvetenskapliga forskargruppen CHS placerar Centerpartiet närmare Vänsterpartiet än något borgerligt parti. Ändå är Moderaterna mer sugna på att samarbeta med Annie Lööf än SD, vilket säger allt om deras så kallade omsvängning. Retoriken kanske blev tuffare, men politiken blev knappast det. De sa till oss att Löfvens regering stängde gränsen, men sen planerar man att importera ett nytt Malmö på bara 4 år. 300 000 nya asylsökare beräknas komma till Sverige inom 4 år, men Centerpartiet vill göra den siffran ännu större. Nu ska vänner och bekanta och kusiner räknas till anhöriginvandringen, vilket då skulle innebära väldigt mycket fler människor än 300 000 de närmaste åren. Tycker ni att Sverige har råd med det? Hanif Bali vill få oss att tro att Moderaterna kommer stänga gränsen genom att samarbeta med Centerpartiet. Där kan vi snacka folkförakt. Jag tror inte vanliga människor är så dumma, Hanif. Det som också är viktigt att komma ihåg och som Johanna tog upp i inslaget, det är ju bland de ungdomarna är ju inte bara att de går gymnasieskolan utan en hel del av dem jobbar ju, har egen försörjning, helt eller delvis. Vi tycker också att det är viktigt att få in jobbperspektivet i detta. Okej, så du vill ha barnarbete? Du vet att det är olagligt i Sverige, va? Fast, du är ju kapitalist. Så jag antar att det är rimligt. Ska det här bli Centerpartiets nya valaffisch, eller? Vi kräver barnens rätt till heltid och övertid. Låt alla jobba för sig. Frihet och ansvar. Arbeit macht frei. Arbete gör dig fri. Men nu ska jag inte vara orättvis. Hon kanske menar barn i 30-årsåldern.
Annie Lööf älskar att anklaga SD för rasism, men hennes parti har färre invandrarpolitiker än Sverigedemokraterna och de få som finns i partiet verkar inte särskilt välkomna det här. Jag citerar: "Vi är välkomna så länge vi inte utmanar om makten. Centerpartiet vill ha oss invandrare som prydnader, ingenting annat." Vilket bekräftas av flera politiker som lämnat Centern. Tammy Diogen berättade att partiet inte ens vågade åka ut till förorterna för att sätta upp affischer och att han kände sig mer som dekoration än människa. En annan politiker som nu startat upp sitt eget högerparti berättade för mig hur till och med han som vit man fick agera som något slags invandraralibi bara för att han råkar vara till hälften israel. Då har man liksom velat överkompensera lite där, tror jag. Och sen så blev man väldigt också orolig över att det var nästan inga invandrare som på listorna. Jag fick ju bli någon form av invandringsalibi ett tag. Jag tyckte det kändes väldigt konstigt. Men jo, du framstår som svensk. ja, det blev jättemärkligt. Detta förklarar inte bara varför man tar in islamister, men även kriminella invandrare. Som till exempel den här våldsdömda riksdagskandidaten. Eller den här företagaren som vägrade betala ut lön till sin personal och brukade skrika på det. Centerpartiet är nog de enda som lyckas komma undan med att ha 2 kriminella på sin riksdagslista. Det hade ju blivit en helt annan sorts medierapportering om det rör sig om SD. Vilket får mig att tänka på Centerpartiets rötter. Det är lustigt hur mycket Annie Lööf gnäller över SDs förflutna när Centerpartiet inte ens har gjort upp med sin egen historia. När Centerpartiet grundades var de utan tvekan det mest rasistiska partiet som någonsin suttit i riksdagen. Låt mig citera ur deras partiprogram. "Som en nationell uppgift framstår den svenska folkstammens bevarande mot inblandning av mindervärdiga utländska raselement samt motverkandet av invandring till Sverige av icke önskvärda flyktingar, som till exempel judar som flyr Nazityskland. Folkmaterialets bevarande och stärkande är en livsfråga för vår nationella utveckling." Sen på 70-talet så gjorde Centerpartiet en skarp sväng och började flirta med totalitär kommunism istället. Deras ungdomsförbund kallades Åsa-Nisse-marxister. 2006 skedde nästa totalomvändning. Nu var man helt plötsligt Stureplanscentern. Trendiga liberaler som älskar mångfald och hjälpte Reinfeldt att genomföra västvärldens extremaste invandringspolitik. Partiet som tidigare profilerat sig med att värna bönderna vill nu att svenska bönder ska förintas för att, jag citerar, "det finns inget egenvärde i att ha just svenskt jordbruk." Slutcitat. Så Centerpartiet har aldrig varit center. De har alltid gått från en extrem idioti till en annan. Ifall ni kan gå från att vara nazister, rent ut sagt, till att vilja ha 30 miljoner invandrare i Sverige, nog fan kan SD också utvecklas som parti då. Centerpartiet beklagar sig över att en sverigedemokrat beskrev islam som en trojansk häst. För det är rasistiskt. Men samtidigt har islamister infiltrerat Centerpartiet. Så jag antar att det här bara är ännu ett fall där rasister har bra poänger. Annie Lööf har uppenbarligen inga fasta principer eller åsikter, så det är ganska uppenbart för mig att hon skiter i vilket, för hon vet att Bilderberggruppen kommer ta hand om henne ändå. De senaste 2 statsministrarna vi har haft närvarade på deras möten. Sen när det blev val så bara råkade de bli statsministrar. För det är så politisk korruption fungerar. Annie Lööf kan därför mycket väl bli nästa statsminister, och det är ju ganska läskigt med tanke på hur korkad hon är. Men hon passar absolut in i deras agenda. Något förenklat kan man säga att detta är ett sällskap av toppolitiker och storföretag som vill att internationell handel ska överordnas nationalstater. Ett exempel på detta är TTIP, ett frihandelsavtal som skulle ge internationella företag större makt än länders regeringar. Till exempel skulle ett energibolag kunna stämma svenska staten om våra miljölagar minskar deras vinst. Ett annat exempel är när EU struntade i att förbjuda hälsofarliga cancerframkallande kemikalier för att det skulle sabba för storföretag. Centerpartiet stödjer TTIP såklart, för det går helt i linje med deras globalistiska personlighetsstörning. Det är lustigt hur ett parti som värnar allas lika värde vill ställa svenska arbetare mot nyanlända. Centerpartiet vill ha lönedumpning och hävdar, precis som Moderaterna
Moderaternas före detta finansminister att detta skulle vara en lösning på invandrares arbetslöshet. Basically, the US is providing these flows for us. You make war and we get the refugees. So, Jag har sett den här logiken från många högermänniskor och den är skev. Problemet är inte höga ingångslöner. Problemet är att de som är arbetslösa saknar kompetensnivån som krävs för att kunna ta de lediga jobb som erbjuds. Det är ju så det blir när man massimporterar folk från tredje världen, där man ofta inte utbildar sig vidare en högstadienivå. Den nya arbetskraften som importerats passar inte den svenska marknaden. Det är därför vi ser brist på arbetskraft trots rekordinvandring. Och det här mönstret kvarstår tvärs över länder. Lägre ingångslöner är inte en långsiktig lösning. Vilket verkligen stärker teorin att enda anledningen till att någon av allianspartierna vill ha invandring är för att krossa välfärdsstaten genom att överbelasta den, försvaga facken och skapa en ny underklass som är redo att acceptera usla jobbvillkor så att storföretagen blir nöjda. Annie Lööf vill inte ha massinvandring för att hon bryr sig om bruna människor. Hon vill ha invandring på grund av vad det gör med infrastrukturen, vilket jag redogjort för tidigare i den här videon, så klicka gärna där uppe på den grå rutan ifall du vill se en fördjupning kring vilka som tjänar på invandringspolitiken. Arbetslösheten bland invandrare är så hög att det håller tillbaka löneutvecklingen för alla i hela Sverige. Så jag är ganska trött på skitsnacket om att massinvandring kommer rädda välfärden. Det enda det gjort hittills är att överbelasta välfärden, göra så att sjukhus inte fungerar och allmänt sänka livskvaliteten i Sverige. Centerpartiet är mer hot mot svenska företag än deras räddare. Vi kommer till slut att befinna oss i en situation där de enda alternativen är att importera arbetskraft eller att svenska företag flyttar dit arbetskraften och kompetensen går att finna. Oavsett så förlorar Sverige. 2016 kostade invandringen 59 miljarder. Hälften av de pengarna gick till ensamkommande flyktingbarn som egentligen inte är barn. UNHCRs budget samma år var 70 miljarder kronor. Och det är alltså för att kunna ta hand om 70 miljoner flyktingar världen över. Så Sverige lägger ungefär samma summa pengar på några 100 000 som UNHCR gör på 70 miljoner. Fattar ni hur missriktade våra prioriteringar är? Att hjälpa till i närområdet förändrar så mycket fler liv än asylmottagning i Sverige. Vi här i Sverige skiter i den absoluta majoriteten av flyktingar och ändå så inbillar vi oss att vi är generösa. Det är så uppenbart att vår invandringspolitik inte går ut på att hjälpa folk. Det handlar om att importera billig arbetskraft, skuldslavar åt privata banker, konsumenter för stora företag och valboskap åt sossarna. Det är överklassen som har gynnats av invandringspolitiken som har förts de senaste åren. Det är inte vanliga människor och det är absolut inte etablerade invandrare som redan är medborgare i Sverige. Privata banker, advokater och fastighetsägare tjänar multum på överbefolkningspolitiken som har förts de senaste åren. Och det är precis den sortens överklass som Annie Lööf representerar med sin globalistpolitik. Så vad går Centerpartiet ut på? Ja, uppenbarligen handlar det om att förstöra Sverige för vanliga människor. Så ifall du tänder på gruppvåldtäkter och förintad välfärd, ja då är Centerpartiet rätt för dig. Ifall ni vill se ett riktigt högerparti, klicka gärna på videon uppe i det högra hörnet. Jag tackar för mig och hoppas att ni njöt av den här videon.